gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Ett viktigt meddelande. Svenska ishockeyförbundet har beslutat att Frölunda Indians diskvalificeras från bäst av 7 matchserien mot Brynäs IF. Beslutet grundar sig i att Frölunda Indians uppsåtligen, avsiktligen har spelat med osportligt uppträdande genom att ha odödliga spelare på isen. Svenska ishockeyförbundet har samlat domarteamet tillsammans med Frölundas ledning och kommer fram till att detta är den bästa lösningen plus ett skadestånd som är huvudlöst. Och genom att vi inte rent ekonomiskt kan avbryta den här jätteviktiga bästa av 7-matchserien så kommer det ett ersättningslag, vilket blir Djurgårdens IF. Den senaste matchen som har spelats, den kvarstår. Så Brynäs IF leder fortfarande med 1-0 i matchserien.